Duktig kille. Ja, jag minns att jag får den. Bra det. Ja, duktig du var. Så, nu biter vi. Nu biter vi kille. Bra, så. Ja, det. Jag glömde sträcka ditt köttbulle till dig. Förlåt, varsågod. Bra jobbat. Du bröt dig in. Bra, Folke. Duktig kille. Snyggt. Bra, där var det. Bra, det var ditt köttbulle. Bra jobbat, Folke. Jajamensan, bra du är. Duktig kille, jajamensan. Leta. Åh, snyggt, bra jobbat. Nu öppnar vi och tittar. Jajamensan, titta vad du hittar. Bra jobbat, Göte. Snyggt det var den. Bra. Recept. Bra jobbat. Duktig kille.